God morgon och välkommen till veckans aktietips med Investec och med mig analytiker Adrian Axelsson. Idag har vi onsdagen den 24 maj 2017 och vi ska gå igenom vår modellportfölj. Vi ska gå igenom våra tradingidéer och vi ska även gå igenom Stockholmsbörsens breda index OMX Stockholm PI. Inledningsvis tänkte jag också nämna att vi har en kort dag på börsen idag. Handelstiden är mellan 9 och 13 i och med att vi har röd dag imorgon. Då går vi in på index och OMX PI. Stockholmsbörsen har ju legat i en stigande trendkanal under en längre period och vi har fått en reaktion ned från taket av den här stigande trendkanalen som skedde under förra veckan. Men vi har nu sett en svag återhämtning de sista dagarna. Vi har stöd vid 562 punkter. Går in på den kortsiktiga bilden så har vi några fler stödnivåer under dagens nivå. Där har vi då från 558 upp till 578 punkter. Samtidigt, den här reaktionen från förra veckan har gett att vi fått ett kortsiktigt motstånd vid 593 punkter. Om vi ser på vårt HOS-index så har det varit närmast oförändrat sedan förra veckan. Och vi har en övervikt av optimister bland både kortsiktiga och långsiktiga investerare på börsen. Går vi vidare och ser på vår insiderhandel så har vi 72% köp den senaste månaden och 67% köp under det senaste året. Alltså har vi ungefär dubbelt så många köp som försäljningar. Både vad gäller det senaste året och den senaste månaden. Så om vi går tillbaka till index så har Investec just nu en samlad rekommendation på 1-6 månaders sikt på köp på Stockholmsbörsen. Därmed tänker jag att vi går vidare och ser på vår modellportfölj. Där vi har gjort två stycken ändringar, eller en ändring den här veckan. Och det är Lindab International som går in i portföljen och Intrum Justitia som går ur. Tänkte vi börja med att kolla på Intrum Justitia. Kursen är fallit på hög volym och det kom i samband med en nyhet kring sammanslagningen med Lindorff. Och det fick investerare att bli osäkra på den här sammanslagningen och framtiden för Intrum Justitia så att kursen föll på hög volym. Nu har vi stöd strax under dagens nivå här mellan 276 och 291 kronor och vi har redan sett en svag reaktion upp här. Däremot så har vi fortsatt starkt negativ volymbalans och vi ser också att RSI ligger under 30. Det indikerar att vi har ett fortsatt högt säljtryck. Därmed anser vi att det finns bättre alternativ på börsen och Intrum går då ut ur portföljen. Istället tar vi in Lindab International som ligger i en stigande trendkanal. Aktien har visat en stark utveckling sedan köpsignal från en dubbelbottenformation här strax över golvet i trendkanalen. Kursen har även brutit upp genom ett tidigare motstånd vid 87,60. Samtidigt så saknas det horisontella motstånd över dagens nivå. Så det indikerar att aktien lätt kan stiga. Momentum från RSI
är positivt och vi har även en positiv volymbalans som stärker den stigande trendkanalen. I Lindab har vi även en positiv volymbalans, framförallt efter att ett köp rapporterats här under maj. Samlat är Lindab alltså tekniskt positiv på medellång sikt. Vi går vidare med de aktier som varit med sedan tidigare. Vi börjar med Dometic som också ligger i en stigande trendkanal och har utlöst en köpsignal från en rektangelformation. Formationen signalerar i första hand uppgång till strax under 80 kronor. Vi ser dock att kursen har fått en reaktion ned efter den här köpsignalen. Men reagerar upp strax över stödet vid 67,30. Trots den här nedgången så ser vi att RSI är fortsatt över 70 och det indikerar att vi har ett starkt köptryck. Även Dometic har en positiv volymbalans och det efter att vi har två köp som rapporterats under april månad. Det indikerar att insiders anser att aktien har varit köpvärd på de här nivåerna runt 64-65 kronor och tror därmed på fortsatt uppgång. Så samlat positivt för Dometic på 1-6 månaders sikt. Vi går vidare till Gunnebo som föll efter en delårsrapport ner mot golvet i den stigande trendkanalen. Nu har vi sett att kursen har fortsatt nedåt och brutit golvet i den här trendkanalen. Det i sig är ingen säljsignal utan en signal om en svagare stigningstakt och en utveckling i linje med index. Vi ser däremot att det finns ett flertal stödnivåer strax under dagens kurs, framförallt mellan cirka 41 och 43 kronor. Och det indikerar att investerare tidigare ansett att aktien varit köpvärd på de här nivåerna och det kan därför begränsa nedsidan. Vi går vidare till Serad som också ligger i en stigande trendkanal. Trendkanalen är ju den ledande indikatorn och ser vi historiskt så har aktier i stigande trendkanaler fortsatt prestera en kommande positiv utveckling och har en genomsnittlig har presterat en genomsnittlig meravkastning mot referensindex på 1,9 procentenheter på 3 månaders sikt. Ser vi på Serad så har kursen haft en stark utveckling och på hög volym brutit tidigare motstånd här vid cirka 16 kronor. Nu har vi också ett fortsatt högt RSI trots att kursen reagerat ned från taket av trendkanalen. Alltså är momentum positivt. Vi har också en positiv volymbalans och en maximalt positiv insiderhandel. Så det är fortsatt positivt för Serad. Då går vi vidare till Latour som också ligger i en stigande trendkanal nu efter att marginellt ha brutit taket i den här stigande trendkanalen. Vi går över till den kortsiktiga bilden och ser att kursen har format ett motstånd här vid 480 kronor från den senaste reaktionen ner. Och nästa stöd på kort sikt finns vid 360 kronor. Får vi ett brott upp genom 408 kronor så kommer det att öppna upp för fortsatt uppgång. Vi går vidare till Sandvik som reagerat ned från taket i den här stigande trendkanalen. Kursen har ju haft en stark utveckling det senaste året och nära dubblats i värde. Nu har som sagt kursen reagerat ner mot golvet i trendkanalen och om vi ser från ett risk-reward perspektiv i trendkanalen så indikerar det att vi har en större uppsida från dagens nivå sett från den tidigare toppen här strax under taket i trendkanalen vid 144 kronor. Men samtidigt ökar ju också risken för att vi får ett brott genom golvet i trendkanalen och det skulle då signalera en svagare stigningstakt.
Vi ser också att insiders är positiva till Sandviks framtida utveckling då insiderhandeln är maximalt positiv. Sista aktien i modellportföljen är Beijer Alma som även den ligger i en stigande trendkanal och har utlöst en köpsignal från en rektangelformation. Och som vi ser har målkursen för formationen nåtts, men det visar samtidigt, eller historiken visar att köpsignaler från rektangelformationer även ska fortsätta sin utveckling uppåt efter att den här målkursen är nådd. Nu har vi också i Beijer Alma-caset att kursen ligger strax över golvet i trendkanalen och därmed kan uppsidan anses vara stor från dagens nivå. Samtidigt har vi ett stöd vid cirka 233 kronor. Då lämnar vi modellportföljen för denna veckan och går vidare till våra tradingidéer. Till skillnad från vår modellportfölj, som ju faktiskt är en portfölj, där vi köper aktier som är positiva och behåller dem så länge de är positiva, så är våra tradingidéer ett resultat av att vi varje vecka går igenom hela Stockholmsbörsen och väljer ut de fem bästa kandidaterna baserat på kvantitativa och tekniska förhållanden. Och det gör vi då på aktier som är kortsiktigt positiva och bör prestera en positiv utveckling på 1 till 2 veckors sikt i första hand. Vi går in på första aktien som är No Eat. Och här har vi en stigande trendkanal och aktien har brutit upp genom en tidigare motståndsnivå här vid 114 kronor. Vi har sedan sett att kursen har testat nivåer här runt 114 och 113 kronor och det har resulterat att vi har ett stöd då vid 114 kronor istället för ett tidigare motstånd på den här nivån. Vi har också en positiv volymbalans, alltså normalt så stiger aktien på hög volym och reagerar tillbaka på låg volym. Och det har visat sig vara ett styrketecken på kort sikt. Vi har ett RSI som också ligger strax under 70, men fortfarande ett högt RSI-värde, så vi har stadigt ökande optimism och många investerare som är på väg in i aktien. Om vi ser på den kortsiktiga bilden så har vi även här ett stödnivå vid 119 kronor och även en stigande trendkanal där kursen ligger strax under taket i trendkanalen. Och som vi tidigare varit inne på, ett brott genom taket av trendkanalen kommer signalera en starkare stigningstakt. CERAD har vi ju redan varit inne på i modellportföljen och även Lindab som kom in som ny kandidat den här veckan. Då går vi vidare med Opus. Opus har fallit tillbaka mot golvet i en stigande trendkanal och vi har stöd vid 6,90 och 35, 7,35 kronor strax under dagens nivå. Kursen, gårdagens slutkurs, var ju också på 7,35 kronor och stödnivåerna, som sagt, det indikerar att vi har investerare som anser att aktien är köpvärd på de här nivåerna och det bör ge en reaktion upp. Ser vi då till nästa motstånd som är vid 8 kronor så har vi en uppsida sett från gårdagens slutkurs på cirka 7%. Vi har också att den här stödnivån vid 6,90 är en stark stödnivå och som vi varit inne på tidigare då med stigande trender så signalerar de fortsatt uppgång och får vi ett brott genom 8,50 så kommer det att ta upp för fortsatt positiv utveckling innanför den här stigande trendkanalen. Vi har också en positiv volymbalans som stärker aktien på kort sikt. Och även Dometic har vi varit inne på tidigare i modellportföljen. Därmed har vi gått igenom de topp 5 i tradingidéerna, men vi har många positiva aktier på Stockholmsbörsen just nu.
Och därmed tänker jag att vi ska gå igenom några av de aktier som hamnat strax utanför. Vi tar en titt på Qliro som haft en stark utveckling de senaste veckorna och bottnat här vid strax under 11 kronor och brutit motstånd vid 12 och cirka 14 och 20. Det här brottet upp genom 14,20 skedde på hög volym. Alltså hade vi aggressiva köpare som tror på fortsatt uppgång och därmed varit villiga att gå upp i pris för att säkra vinster från en kommande positiv utveckling. Här har vi också att RSI är högt. Vi har en starkt positiv volymbalans som stärker aktien på kort sikt. Vi har också en maximalt positiv insiderhandel. Och kursen har ju då brutit över taket i den här stigande trendkanalen och det signalerar en starkare stigningstakt än vad vi haft tidigare. Detta eftersom historiskt har aktier i stigande trendkanaler presterat en meravkastning på 1,9 procentenheter och aktier som brutit taket i stigande trendkanaler presterat en genomsnittlig meravkastning mot referensindex på 2,8 procentenheter på 3 månaders sikt. Med det så tänker jag att jag tackar så mycket för att ni har lyssnat denna veckan och jag hoppas ni lyssnar igen nästa vecka. Har ni några frågor eller någonting ni gärna vill att vi ska ta upp så går det bra att mejla mig på aa1investec.com. Då önskar jag er en fortsatt bra dag.